Nu har min alldeles egna ryggsäck kommit och du kan hitta den på pandai.se. Oh, no, I can't resist you. Okay. Så, Miss T, våran elaka lärare, ska börja köra skateboard. Lärare ska åka skateboard, men ser du går det. Oh, en kickflip, det trodde inte du kunde klara av. Så frågan är, mina vänner, hur ska vi kunna pranka henne idag? Vad ska vi göra för speciellt för att Miss T ska förstå att ingen kan skoja med Yumi, nej, Tomu och hans vänner, okej? Okay? Så vi ska se nu. Attract Miss T to ride her skateboard. Så vi vill att hon ska åka sin skateboard. Okej, där borta är hon, okej. Vi vill att hon ska åka sin skateboard, mina vänner. Men jag antar att det är någonting annat vi ska göra också. Vänta, vi har en hint här. Reveal hint. Okej, okay, vi kollar vad som står där. Find Miss T skateboard är vårt första uppdrag. Okej. Okej. Helt seriöst. Jag står utanför ditt hus. Du får inte göra någonting med mig. Okej, okay, här är det Miss T. Okej, okay, kan vi gå efter, tror ni? Okej, okay, jag ska gå. Jag är tyst som en mus. Tyst som en mus. Okej, musa skriker inte. Skojar du med mig? Hur ska vi göra det här nu då? Hon kastade ägg rakt i fejan på mig. Det där är inte schysst. Då, vart någonstans kan Miss T skateboard vara, mina vänner? Oh, jag vet. Jag är ganska säker på att... Okej, hon går upp där. Hon går upp. Det där är goda nyheter, mina vänner. För jag tänkte också gå upp. Men jag kommer att ta yttervägen. Ni vet, din och min favoritväg för att komma upp till Miss T's hemliga rum här uppe. Okej, vi ska se. Vi öppnar upp fönstret. Bubbly bang. Det gäller bara att Miss T inte tänker gå samma väg som jag tänker göra. För att... där har vi skateboarden! Skojar du med mig? Okej, okay, så då plockar vi upp den. Då har vi officiellt den här skateboarden i handen. Men vänta, placera skateboarden i en perfekt, vid ett perfekt ställe. Okej, okay, jag förstår. Vi vill ju faktiskt att hon ska åka i sin skateboard. Okej, okay, vi hoppar ner här. Hoppas inte det blir ofad. Okej, okay, vänta, varför ramlar inte ner? Ouch! Okej. Vi går in igen, mina vänner. Ouch! Skojar du med mig? Det var en rävsax där! Så taskigt om du får säga det själv. Okej, vi ska se. Jag ska bara... Vänta nu. Är hon här? Det ser ut som att hon är typ i samma rum som mig. Men är hon på... Åh, oh, där är hon! Ser ni mina vänner? Jag hoppas inte hon ser mig om jag går här. Hon skojar med mig. Okej, vi gör så här nu. Vi måste vara lite smarta nu. Och det är inte direkt min starka sida idag. Men det borde gå om vi går den här vägen. Okej, för jag, Tomu, den sjukt coola, kan alla hemliga gånger i det här spelet. Okej, så det kan vara... Okej. Hon är på väg ut igen, va? Eller vart är hon någonstans? Hallå? Åh nej, hon är där inne i tv-rummet. Jag tror ni är i tv-rummet i alla fall. Hon sätter sig och kollar på tv! Där är goda nyheter, mina vänner. Men som sitter i det här rummet och kollar på tv så kan vi komma upp och förbereda det här pranket. Och pranket, tänkte jag, mina vänner, är att du och jag ska lägga vår skateboard ungefär precis här, kanske? Okej, ska vi lägga den här? Okej, det där borde bli bra. Eller? Oh, nej, vänta. In the middle of staircase står det där. Okej, så vi ska lägga den här nu. Nej! Okej, hon är tillbaka, Hon har kollat klart på tv, varför har jag gjort det för? Men vi ska lägga den typ här någonstans. Bam! Okej. Nailed it! Hon kommer, mina vänner! Skar du med mig? Okej, kom igen, Tomu. Om du gör det här rätt så borde det gå bra. Vi går den här vägen och den här. Öppna dörren! Hon är efter oss! Hon har officiellt efter oss! Du kan inte ta mig! Eller, jo, det kan du. De kan officiellt ta mig, mina vänner. Boom! Hon kan inte klättra upp i... Hon missade oss. Skojar du med mig, vad bra. Vänta, jag borde inte ha firat så här tidigt. Så jag tror att hon är på väg upp på övervåningen, mina. Spring ner. Skojar du med mig? Hon kan toppa ner här, va? Det är så dum. Okej. Fokusera nu, Tomu. Okej, vi är tillbaka här inne nu. Vi har lurat bort henne. Men var inte alltid i världen. Jag tror att vi la skateboarden på fel ställe, mina vänner. Vi ska plocka upp den igen. Jag tror att det är här nere någonstans vi ska lägga den. Boom, det stämmer, mina vänner. Vi la den på rätt ställe, men än så länge har vi inte gjort ett prank på henne, så vi ska mess up the skateboarding by using a lubricant. Vi ska ha någon form av vätska eller någonting som gör att det blir halt. Men var kan man hitta den vätskan? För om det blir halt och hon står på skateboarden, då kommer vi alla veta vad som händer. Det blir... Woo! Det finns faktiskt ett ställe som vi inte har varit i. Åh nej, vänta, kan jag plocka upp den där? Boom. Åh nej, vänta, kan jag inte plocka upp den där? Hallå, jag vill inte gå in i den direkt. Åh, jag fastnade i den, skojar med mig. Okej. Vilken tur att jag har mer liv, mina vänner. Jag tänkte att vi ska gå ner i källaren. För i källaren brukar alltid finnas lite roliga saker som man kan hitta. Okej. Så vi ska se nu. Hallå? Den där skulle vi kunna ta, men det vill jag inte. Vad är det här för någonting? Det här... Jag ser inte riktigt vad det här är, men vi tar upp och kollar då. Det är olja! Det är klart det är olja, mina vänner. Det är olja vi ska använda för att göra skateboarden hal. Okej, vart är det då, Sass? Vart är det? Juhu! Juhu!
Oh. Är hon på övervåningen? Jag vet inte riktigt. Vi ska ha på... Nej! Släng inte ner! Vad håller jag på med? Hon är efter oss! Hon är efter oss! Hon är officiellt efter oss, mina vänner! Spring! Nej! Jag vill inte vara med om det här länge! Okej, vi springer ut hit. Okej, vi är i säkerhet. Na, du får inte röra mig. Na. Så, vi har olja och vi har en skateboard. Men vart ska vi lägga oljan någonstans, mina vänner? Jag vet inte. Så låt oss undersöka saken lite närmare, mina vänner. Vänta, är det här något? Jag tror det här man ska lägga dem, mina vänner. Ja, det stämmer. Det är här vi ska lägga ut oljan. Så nu när hon åker ut med skateboarden här, då kommer hon halka. Men vänta nu. Gör så att Miss T ser ut som en mumie. Vi är inte färdiga än. Vi ska göra så att hon ser ut som en mumie. Vänta nu, vad brukar man göra för att se ut som en mumie? Oh! Man brukar ha toalettpapper! Toapapper! Det måste vi leta efter! Juhu! Är du to... Vänta, va? Vänta. Something doesn't seem right here. Nej! Skojar du med mig? Okej, så vi får inte lägga ut oljan innan vi har hittat pappret. För då vet Miss T att vi håller på med någon bus. Okej. Då vet vi vad vi ska göra, mina vänner. Vi kan börja med att gå upp på stjälande skateboard. Alltså kanske inte stjäla, men vi ska låna den på obestämd tid. Juhu. Där har vi dig, lilla skateboarden. Sen går vi in hit. Så tar vi oljan också. Men vart finns den rackarns toapappret? Oh, på toan kanske. Det är smart, Tommy. Nej, inte igen. Åh, skojar du med mig? Jag ska bara gå på toa. Lägg av. Så, jag hittade nu officiellt pappret. Vänta en sekund här nu. Det här är inte bra. Miss T kommer där uppe och enligt mina beräkningar kommer hon vara här inne i köket alldeles strax. Så vi tar och flyttar den där och sen så lägger vi ut den här. Okej. Miss T, kom och ta mig då! Jag kommer att gå in i den där. Prank Owl! Nej, vänta, vi måste komma ut här. Hon är efter oss. Observera att pranka kan vara väldigt kul. Men gör inte min rävsax. Det kan göra väldigt ont, ska du veta. Springer jag. Okej, så vi är snart framme på framsidan här. Framme på framsidan. Eller är man framme på baksidan? Eller är man baken vid framsidan? Är jag vaken på framsidan? Nej, där borta. What? Vänta, hon glitchade bort. Det där var jättekonstigt. Har Miss T blivit spök? Jag hoppas att hon ser mig här. Okej, vi kastar. Boom. Okej, springer dit. Okej, all right. Inga problem. Vi lägger ut oljan. Du vet vad vi gör, mina vänner. Och sen tror jag vi ska lägga toapapper här kanske. Vad ska jag göra med toapappret? Jag vet inte vad vi ska göra med toapappret! Ska vi lägga på det? Jag tror det är det vi ska göra. Okej, vi springer ut hit, men så får vi se vad som händer nu. Miss T-bordet enligt mina beräkningar nu hoppar på sin skateboard, åker rakt ut från trappan och halkar på den här oljefläcken och blir totalt förnedrad med hjälp av våra toapapper. Observera, ej använt toapapper. Det är nytt och fräscht. Så elak är jag inte, mina vänner. Okej, hoppa på nu. Håll lite på och lär mig sådär. Okej, vi ska se, hoppa bort, mina vänner. Hoppa bort. Oh, hon halkar och hoppa. Hon var officiellt en mumie. Skojar du med mig? Skojar du med mig, mina vänner? Det var det bästa pranket jag gjort på år och dag.